Kan du säga mamma? Kan du säga mamma? Hej. Hej! Ja, där. Vem är det? Kan du säga Ebbe? Pappa. Nej, inte pappa. Ebbe. Kan du säga Ebbe? Pappa. Pappa. Kan du säga Bolibompa? Kan du säga Bolibompa? Bompa. Kan du säga Bompa? Kan du säga mamma? Säg mamma. Mamma. Inte mamma. Nej, inte mamma. Säg pappa då. Ebbe. Ebbe. Vinka till Ebbe. Hej, hej. Hej, hej. Ebbe, är du stark då? Är du någon stark idag? Inte? Är du stark? Nej. Ingen stark. Ingen stark. Ja. Är du stark då? Ja. Är du stark? Åh, är du stark? Åh, är du stark? Ja, du är stark. Där. Hej då.